Snöga Roger, måste du skaffa. Polera hjälmen. Alltså, det är bra tid. Jag såg verkligen. Man såg det sedan. Jag såg inte vart hans ansikte var riktigt. Jag såg också mot det. Jag såg också mot det. Man är ju inte. Ansikte. Ja. Ah.
på filmen, men jag tyckte att jag höll mig på din timme. Det var där som bara var. Jo. Jag tror att det var där. Jag såg inte hur han fick vara här. Nej. Ja, tre. Ja, bra jobbat där. Ja, det var väldigt light. Ja. Det är då. Hej, hej. Du simmar ur bild. Och backpaddlar du. Du luktar bränt. Tänker du? Ja, jag tror det. Jag vill sidosläppa, men det är ju en grus där. Bra. Ja. Ja, fan, jag var helt övertygad om att jag skulle få en ordentlig bonk i huvudet där. Det måste vara annat än Bruce Horses. Bra. Absolut. Men jag har paddling förut när jag har vagnat på hela tiden. Ja. Det är ingenting. Hej! Den här är liksom paddlar fel. Så att mitt synfält är här och neråt. Jag får ju där jobben helt plötsligt. Ja. Filmen blir mycket. Underbart. Freja, så tar du för att köra en match till. Jag har startat den då. Man såg det. Jag tyckte att du tog en kåk i och av det. Du får klappa. Jag tror att man är där. Kom igen nu, ta honom. Du vet att du får stå tillbaka. Nej. Ja, du vet att man står tillbaka. Ja. Jag glömde bort att stå tillbaka. Fan kul. Ja, det är kul. Jävlar vad hårt du har det. Jo. Har du något problem att ta hårt? Har du dollar på det? Nej. Ja. Det är man ska ta dem hela tiden. Jag tittar när det skulder bara. Är med? Ja, jag har ju skor med skuddobby men jag har inte dem på mig. Aha. Bra jobbat, Olm. Tack. Det gick inte riktigt som man planerade. Jag tänkte att jag skulle skälla dem. Jag hade andra applåder. Vi filmar i bild. Sitter bra. Bra.
Jag tror de första två var okej också. Den där rumpan var ganska okej också, ja. Jag tänker jag fortsätter tills jag har en god. Ja, då tog du tog ben först. Ja. Vi kan komma längre hit. Nej, det är inte huvudet! Men vi får stå ihop här. Det är bara någonting som bara, det bara lät. Ja, fast du knuffar på mig samtidigt. Ja. Ja, det svarade. Tänk att vi sidosteppar, men... Han måste bara ta ut att han hanterar pinnen. Nu krockar han. Fel sida. Ja, men han är rätt duktig. Han skulle ju slå på andra sidan. Det är nästan från. Där hade jag igår. Fel sida. Ja, nej, men alltså gick vi. Det finns det. Du har ju. Och jävligt slå. Jag tror ju bara att du måste åka på den. Fri. Stor axeln är full. Kommer upp i det svärd där. Han har inte räckt att komma här. Ja, ja. Jag tänkte det, man gick ju på en vacken sen. Det var helt fel. Allting var bortskjutt och du hade huvudet där. Ja, det var en vacken. Absolut inte. Jag skulle se hur min plan var, hur är den emot
Håll om det står i man range. Men man flyttar noga på det. Normalt kan man vara rätt. Magnus, kommer det här? Då ringer jag på. Men nu står det. Nu ska jag inte göra det. Det var jag tänkte bara man... Det blir en jävla när du kör på. Men jag förstår att du känner på handen. Nej! Två fäktare som han stöter ute lite. Sätta ner foten. Du gjorde så här. Ja, då börjar vi om då. Ja, börjar vi om. Nu är det bra. Ja, bra. Det är bra. Det är bra. Alltså, något sätt jag skulle säga måste inte stå att det är ansiktet. Det ska jag ha koll på. Det är precis som en värld. Det är inte så lätt. Gå på det, men det är någonting du borde ha en viss aning om man ser. Det såg lite ut som att du tog jättemånga slag, så ska jag kasta bort ännu mer slag. Ja. Lite då. Så där får du sitta. Du får sitta.